sitter här i trakten och spelar lite Dota. Vi sitter här i trakten och spelar lite Dota. Vi sitter här i trakten och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i trakten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan. Vi sitter här i väntan. Sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer